Hej, jag heter Andreas och jobbar här på Linköpings stadsbibliotek. Idag tänkte jag visa hur utrustningen här i poddstudion fungerar. Så i poddstudion så har vi 3 stycken kondensatormikrofoner, 3 hörlurar och så har vi den här, Röde Caster Pro. Så jag tänker visa hur man spelar in direkt på den här. När du kommer in, då kollar du grenkontakten på golvet, om den är på. Är den på så har vi en röd knapp här på baksidan. Vi klickar till på den och något som är värt att tänka på det är att inte ha hörlurarna på sig just när du slår på och stänger av maskinen. För den knäpper ganska högt i hörlurarna. Det har inte vi lyckats få bort på något sätt. Då har vi en display här uppe. Vi har inspelningsknappen. Vi har också 5 stycken rattar men det är ju egentligen bara 3 som används då. 1, 2, 3 går till hörlur 1, 2, 3. Mikrofonerna är också uppmärkta både på stativen och på själva mikrofonerna. Och då kan vi se att det är ett rött kryss här uppe i hörnet och det betyder att det sitter inget microSD-kort i den. Har du ett själv, då går det alldeles utmärkt att använda det. Du behöver antagligen formatera det, men det klarar maskinen av att göra. Har du inte något eget microSD-kort så är det inte världens fara. Vi har ett microSD-kort i poddstudion då, som sitter i en adapter. Egentligen är det den här lilla rackaren som ska in i maskinen då. Och den ska in bredvid USB-kabeln här. Där står det microSD. Kontaktstycken är neråt. Kan vara lite lurigt men man får en taktil feedback. När den är inne i maskinen. Då blir det också spela in-knappen grön. Den här ikonen har inget kryss på sig längre. Då kan vi se att i nuläget är den inte inställd som vi vill. Och det är bra. Då kan vi gå och se hur vi vill att du lämnar poddstudion. In på kugghjulet. In på avancerat. In på audio. In på multitrack. Här kan vi se. Fördelen med den här maskinen är att den kan spela in alla spåren på separata ljudspår. Så skulle det vara så att du spelar in en podd med din kompis och så pratar din kompis lite lågt. Då kan vi justera det i efterhand. Då kan vi höja kompisens spår i till exempelvis Audacity eller någon annan DAW, Digital Audio Workstation, alltså ljudprogram. Jag vet inte om ni såg det, vi kan kolla snabbt innan här, så i stereoläget då kan vi spela in 61 timmar plus. Vi ska få se vad som händer när jag ändrar till multitrack och går tillbaks. Hoppsan, då kan vi bara spela in 8 timmar och 47 minuter. Och det beror på att maskinen spelar in i ljudformatet WAV. Det är okomprimerat. Och den här maskinen, den spelar in samtliga spår i det här läget. Skulle det bara vara jag och en kompis som spelar in ljud, då kommer den fortfarande spela in kanal 3, kanal 4. 4 har inte ens någon mikrofon. USB-C. Det går att koppla in den här till datorn och använda som ett ljudkort. Den spelar också in 3,5 mm ingången. Den hittar vi hela vägen. Jag ska ta med kameran här. Hela vägen här borta. Telefon över Bluetooth. Så du skulle kunna ringa en kompis och spela in det. In i podden. Och så finns den här soundboarden med färdiginlagda ljud. Där du även själv kan spela in ljud. Alla de här spåren spelas in i det här läget. På separata spår och även en mix av alltihopa. Så du får inte mindre än 14 spår. Och många av dem kommer ju antagligen vara tystnad. Det luriga är lite grann också att maskinen lägger allting i en WAV. Så går du in i datorn och in i, så kommer du bara se en fil. Men tar du och öppnar den här i Audacity, då kommer du se alla spår separat då. Då vet vi lite grann hur kontrollerna, hur det står till där. Då har jag kopplat loss en mikrofon här. Bara för att kunna visa. Det bästa ljud, det får du om du pratar in rakt in i mikrofonen. Och på den här modellen så är det på det här viset. Det går lätt att se, leta efter själva märket på den. Tillverkaren av den här heter Audio Technica. Och då får du helt enkelt bäst ljud. Skulle du tala på det här viset eller bakifrån, då får du märkbart sämre ljudkvalitet. Här har vi ett puffskydd. När du vissa bokstäver då, som T och P, då kommer du som en liten luftkudde. Har vi då ett puffskydd, då dämpas det. För har du lite otur, då kan signalen faktiskt bli så stark just i de orden att det klipper till. Det vill du inte ha. Så använd gärna det. Själv föredrar jag att sitta på ungefär det här avståndet. Men det kan du testa när du väl är här. Då finns det lite funktioner som är inbyggda i den här. Allt det här går att göra i efterhand, men du spar ju tid om du använder det här.
Då ska vi se. Vi går in på kugghjulet. Vi går in på kanaler och kanal 2 är den som jag talar in i just nu. Men ni ser precis inte den micken då. Och det är inte det ljudet ni hör nu. Då kan vi se. Vi går in på nummer 2. Mikrofon. Det behöver ni inte gå in på. Level. Behöver ni inte heller ändra på. Här däremot. Voice. Finns det 2 alternativ till. Man kan ställa in. Finns förinställningar här på om man har djup röst, mellan eller om man har lite mer diskant röst. Vi låter den stå kvar på mellan och backar. Och tar vi styrkan. Då är det om man talar försiktigt eller mitt emellan eller starkt. Kan byta till mellan där också. Det de här grejerna gör, det är att de styr. Nu backade jag. Vi var där. Nu går vi in på audio processing. Här är lite schyssta grejer. Och är det blått, då är det aktiverat. Så vi kan se att kompressorn är på. Enkelt uttryckt så utjämnar det ljudet. Högpassfilter skär bort väldigt låga frekvenser. Bordsdunk och går inte att få bort dem helt, men det går att kväva dem lite grann. De-esser fixar till S-ljud och sånt så att det inte skär lika mycket. Och så finns också en noise gate. Och den gör så att även om jag är tyst nu så kommer mikrofonen ändå ta in signal. Det finns en fläkt i rummet och det är ju en publikyta så folk kan gå omkring utanför. Det är ju dock väldigt mycket lägre volym på det. Så det noise gaten gör om den är inställd rätt nu mot din röst, det är att den stänger av ljudet totalt under en viss nivå. Och det kan du kontrollera och höra. Ställer du in att du har stark röst och så har du, tycker inte maskinen att du har det, då kan det hända att ord klipps i början och på slutet innan du har fått upp volymen då. Så en del kör utan det, fixar det i efterhand. En del använder det på direkt. En annan sak att kolla, det är att du inte drar upp. Nu ska vi se så att jag blir döv här. Det är att inte dra upp reglaget hela vägen upp då. För då kan du riskera att överstyra signalen. Och i bästa fall så är det jättejobbigt att fixa i efterhand. I värsta fall kan du inte fixa det om det klipper. Hellre att du har lite för lågt då. Vilket inte heller är optimalt, för även om du kan höja volymen i efterhand så kommer du höja brusnivån också. Så det bästa är att försöka hitta ett mellanläge. De flesta brukar klara sig bra i mitten. Du får helt enkelt laborera och testa. Det kan du också göra med hur du använder mikrofonen då. Ju närmare du sitter, ju mer bas kommer du få. Sitter du för nära kanske det blir för mycket basupptagning. Likadant alldeles för långt bort, då får du med rumsakustiken på ett helt annat sätt. Men det kan även gå att ha den lite snett. Du kan lyssna efter hur det funkar om mikrofonen och vinkeln tar upp dina andetag väldigt mycket. Laborera helt enkelt igen. Du har ju hörlurarna så du kan ju kontrolllyssna hela tiden. Men vi säger att jag är nöjd här. Då kommer jag bara trycka på den här gröna knappen. Räck. Och nu spelar den in. En annan grej med maskinen är att det går inte att pausa inspelningen. Trycker vi nu på räck igen, då kommer den att sluta spela in och göra en fil av det här. Däremot så finns det en markerfunktion, den här lilla blå flaggan. Och själv brukar jag använda den om jag känner att jag behöver hosta eller behöver kolla upp ett namn eller bara behöver tänka lite. Då brukar jag klicka till på den. Och så kanske jag läser att just det, det var så jag skulle säga. Trycker på flaggan igen. Då när inspelningen blir färdig kan jag visa hur det kommer se ut. Nu vill vi lyssna på det här. Då går vi in på kugghjulet. Och så går vi in på podcast. Även om det nu inte var en podcast så tycker maskinen att alla inspelningar är det. Här kan vi se att jag tryckte på flaggan här och flaggan här. Går då att spola fram dit så kan vi kontrolllyssna. Se vad som händer där. Och det här blir som ett eget litet spår. Det tar ju inte mycket plats alls för det innehåller ju bara en flagga och en tid. Det här kan du få upp om du öppnar filen i och där sitter senare. Och då är det inte svårare än att man kan ställa sig på flaggan, trycka på play och lyssna efter. Och så kommer du antagligen ihåg eller så kommer du höra vad det är du vill åtgärda i efterhand. I det här läget kan du även ta bort något om du känner direkt att det här vart inget bra. Trycker du bara på papperskorgen och på yes. Och så tänkte jag visa en avancerad grej också, så här på slutet. Om du har poddat ett par gånger och känner att du skulle vilja använda den här gate-funktionen som vi har här, men du får inte till, du tycker inte att röststyrkorna passar just din röst, då går det faktiskt att göra så här, men det är viktigt att du ställer tillbaks det när du är färdig. Du
Du går in på kugghjulet, avancerat. Du går in på audio. Sen här, processing. Effects edit mode längst ner. Aktiverar vi den och backar och går in på kanalen igen, så ser du att då finns inte längre röstalternativet kvar. Går vi in och kollar. Och här ser det inte heller likadant ut. Vi går in på noise gaten och ser. Kan du helt plötsligt ställa både thresholden, hur snabb den ska vara, hur länge den ska hålla i, hur snabbt den ska slå på ljudet igen. Och vilken räckvidd den ska ha, även om den ska vara på eller av förstås. Så är det på alla effekterna i det här läget. Högpassfiltret, kompressorn. Så det här är ju för den mer erfarna användaren då. Men det finns gott om instruktionsvideos på hur de här enskilda effekterna fungerar. Och det behöver ju inte vara till just den här maskinen. De här effekterna använder man på nästan alla ljudsystem och de heter likadant som i maskinen här. Men vi ska ta och återställa det här. För nästa person är ju inte säkert att det är en ljudtekniker. Utan det kanske är en första gångs testare. Så vi backar, går tillbaks. Och då har vi egentligen gått igenom allting. Så är vi färdiga nu, då kan det vara bra att tänka på att inte bara trycka ut minneskortet här på baksidan, utan stäng av maskin först. Den kommer fråga, vill du stänga av? Ja, det vill vi. Nu är det fritt fram, ta ut minneskortet. Man trycker in och så fjädrar den ut. Och om man vill så är poddstudion utrustad med en liten kortläsare. Så har du med egen dator men inte har uttag för just SD-kort, då kan du låna den här. Eller om du vill ta en av DKV-datorerna här precis utanför. Så jag tackar för mig och så hoppas jag att vi ses här på biblioteket. Ha det fint, hej då!